Tjena, Eva. Tjena. Har det gått bra, eller? Jo, ja, fan. Ja. Hörrni, ni kan ta över maskarna nu, alltså. Åh, shit. Fan. Ja, ja. Se om jag fixat då. En tavla. En vespa gjord av kolaburkar. En buddha-staty. Action Jackson. På VHS. En GameCube. Ja, det kan man få lite cash för. Sunes jul. Sunes sommar. Bertens sista oskulden. Och Bert-tv-serien på DVD. Ja. Såpbubblor. Barnlåtar med Hollywood och Juni. Jag har ett litet brev. Här kommer lille Nöffe, mormor, Ebert, trafiklåten, har du grävt någon grop idag, vaggvisa frökenvägen, bla bla bla, älgarna demonstrerar. Ha! Ja, det känner jag helt. Älgarna demonstrerar, älgarna har fått nog. Jaha, grabbar. Alltså, att det ska vara så jävla svårt för 2000s vuxna män. Ja. Alltså, ni är sämre tjuvar än en rullstolsbunden dövstum dyslektiker. Den här skivan, den tänker jag spara. Ska lägga den precis här, kolla. Så. Och när någon frågar mig, Bruce, varför i helvete har du en skiva med barnlåtar från 70-talet på skrivbordet? Då kommer jag säga att det är för att jag ska påminna mig själv om att jag alltid är omgiven av idioter. Okej? Okay. Så, stick. Jag vill inte se mer alltså. Dra, försvinn, chas. Eller vänta. Är det du som är farbror? Ja. Är det grejerna här? Ja. Får jag pröva? Nej. Men vad fan, jag ska testa. Du ska inte göra någonting. Du ska inte testa någonting. Enda anledningen varför de här grejerna finns här är att polisen skulle hellre leta ett ålderdomshem än att söka med skitiga lokaler. Men tyst! Har gjort min sak klar? Visst. Bra. Men du, ja? Kan ju ge oss handpenningen så får du gå sen då. Gå. Jag går när jag vill. Men, det är klart, Potter. Du ska få en handpenning. Men jag slipper inte upp allting på en gång. Nu får du fan ta och ge dig! Okej. Jag förstår. Ni vill leka bland de stora grabbarna. Men vet ni vad vi är? Ni är två snorungar. En skitig jävla källare. Har gjort en sak klar?
Okej. Rör ni koxet så är ni dödens. Alltså det var ditt fel. Hej pappa. Hej. Kul då på jobbet. Ja, och du. Så jävla kul man kan ha det. Och du då? Har du fixat några jobb? Innan klockan 11. Mm. Det är svårt pappa. Aha. Ursäkter, ursäkter. Men avloppet då? Det har du grejat? Va? Nej. Nej. Och vilket år har du tänkt göra det då? I eftermiddag faktiskt. Frank tänkte hjälpa till. Frank? Varför ska Frank fixa avloppet? Som betalning. För vad då? För frukosten. Ja. Så du steker några sketna ägg och bacon. Och så får Frank gräva avlopp. Stackar. Ja. Han har då med pengar och kan inte laga mat heller. Så han är ju jättegärna. Ja, så han har ingen jobb han heller då. Knappt så han klarar sig med pengar, men han brukar få det funka. Ja. Det är tufft. Och han behöver inte din hjälp. Va? Jag har inte sagt något. Nej, men du tänkte. Men hörru du, vad jag tänker och funderar på, det har du ingen aning om. Okej. Jonas! Ja? Jag drar nu. Okej, jag låser efter mig. Vadå låser efter? Nej, jag går. Jag låser efter mig. Ja, men Jonas, du ska inte bo någonstans. Varför inte det? Ja, men det fattar du väl. Du måste ju vakta koxet, okej? Okay? Ja, just det. Ja. Bra. Vet du vad? Eftersom du är så duktig anser och jag är en så god och fin människa, så har jag fixat något till dig. Kolla. Här har du. Chips. Du har bärs. Du har mera bärs. Och här ska jag säga, här är faktiskt det absolut bästa som svensk filmindustri någonsin åstadkommit. Bertens sista oskuld. Ja, det är skitbra. Jag älskar mig på 12. Ja, fortfarande naturligtvis. Kolla, Sunes jul. Sunes sommar. Okay. Och ännu mer Bert. Va? Ja. Helt kväll. Ja. Yes. Då klarar jag. Ja, det skulle gå bra. Ja, bra. Och du? Kom ihåg. Jag litar på dig. Ja. Hej då. Hej då. Hej pappa. Hej. Kul. Jo, vars. Så var du ute då? Ja. Inget annat? Nej. Har du fått ledigt eller? Nej. Jag ska göra ett jobb till. Men sen är det ledigt? Jo, sen ska jag ta en lång, lång ledighet. Absolut. Men då får vi ta hit på något i så fall. Ja. Vad kul. Mm. Men nu är det till jobbet. Ja. Ett jobb. Ja, men du, ju mindre du vet desto bättre. Okej. Okay. Jag skulle skjuta mig eller? Kul. Ja. Ska gå och vila lite tror jag. Ja, gör. Vadå, så ni hittade honom inte? Nej, du, det tvivlar jag på. Jo, för att Jonas har haft koll på honom. Han var hemma igår, jag tvivlar fan på att han sticker dagen när han ska pröjsa. Ja. Ja, men du, jag har gjort efterforskningen. Lyssna nu, lyssna! Ena adressen han kan finnas på är Bondegatan 5A, där hans bästa polare bor, okej? Okay? Och andra är Hornsgatan någonstans, vad fan, jag minns inte. Ja, nej! Gör var säker på att ni tar honom, då är det fan inte en ensam man som gäller. Särskilt inte när det gäller er två. Nej, ni åker till Bondegatan. Stanna där, chilla, ha koll. Vänta tills han kommer. Bra.
Nej, nej, pappa. Du har inte tid att sätta dig ett tag, eller? Va? Skulle du kunna sätta dig? Nej, du, nu har jag väldigt bråttom. Jag ber dig. Kan du snälla sätta dig ett tag? Okej. Vad har hänt nu då? Det är så att Frank har lånat 30 000 av en kille som heter Bruce för att satsa pengar på en häst han skulle vinna. Men killen som satsade pengarna åt honom har stuckit iväg med pengarna. Så nu har Bruce skickat sina underhuggare på Frank för att ta tillbaka pengarna och skilja honom. Och Frank håller i sin tur på att leta efter killen som snodde pengarna från honom. Pappa. Ja, hej Jonas. Ja, är du på plats? Skitbra. Har du pistolerna? Perfekt. Ja, du? Möt mig vid medborgarplatsen om 15 minuter. Okej? Okay? Okej. Okay. Ja, tja. Medis, 15 minuter. Ja, ta med er två till. Bra. Ja, min son. Hur har du tänkt fixa det här då? Bra fråga. Har du något bra svar? Nej. Jag har inte mig. Det enda jag vet är att de behöver din hjälp. Jag vill nog inte hjälpa till. Ja, och vet du vad? Om någon jävla anledning så trodde jag att du skulle säga det också. Ja, men för helvete. Frank blir lurad av en fjant som han inte känner. Va? Varför ska jag ställa upp på sånt? Vi kan prata om vilken idiot Frank är hela dagen. Men det ändrar ändå ingenting. Frank är min vän. Och jag vet att han ska göra vad som helst för mig och jag gör vad som helst för honom också. Så frågan är nu vad du ska göra för att hjälpa oss att reda ut hela den här rören. Okej. Okay. Känner du igen dem här? Det är de som brukar Frank. Och det här är Bruce. Nu är jag inte med alls. Jo, så här ligger det till. För en vecka sedan fick jag ett uppdrag. Att leverera kokain till de här snubbarna. Ja, tanken var ju att de skulle tro att de gjorde ett jobb åt oss. Men vi skulle tipsa polisen. Och sen skulle de plocka dem för narkotikabrott. Alltså, sånt här bus ställer bara till problem med branschen. Förstår du? Mm. Okej. Okay. Samma dag som jag levererar narkotikan till honom så får han en underbara idén om att spetsarna dunkar med billig sprit med sömnmedel. Levererar det till några ungdomar och sen när de är däckade går in och tar deras pengar. Va? Ja, jag är lite överraskad att den här snubben var så företagsam. Men min chef gillar inte den typen av företagsamhet. Kan du gissa varför? Nej. Jo, att hans dotter var en av ungdomarna. Så hon ringer till honom 4 på morgonen med gråten i halsen. Ja, min chef är vanligtvis en ganska balanserad person. Men när det gäller hans dotter, då går han i taket. Så han beordrar mig att slå ihjäl de här, alla de här. Till och med snubben som de ska köpa vapen av. Förstår du? Ser du till det här så tycker jag är ett jobb. Mm. Samtidigt som det hjälper Frank mig. Ja, visst. Min son, ja. Du, jag har aldrig tidigare trott på ödet. Men efter idag, då undrar jag hur det står till. Så vad ska vi göra nu? Nu ska vi ta en liten promenad till Bros gömställe. Kom igen.